stängde jävla hora. Jag har 20 till eller ge mig två fucking jävla kvar. Vad gör du här? Ja, vad fan tror du? Här! Du ska bete mig för det här rätt. Ska du bete mig för det här rätt? Fucking hora eller? För det här rätt. De fan kliver ju korvvagnen då. Den här killen är den tuffaste jag har sett på länge. Han eller? Nej, kul. Jag skiter i, han kommer att drasa. Nej, han är jag. Du får inte beställa mer, du är din. Är det sant? Ja, jag vet inte, han ska ha mitt goda skit. Det är jättebra. Nej, så värd. Varsågod. Tack. Ha en trevlig kväll. Vad sa du? Ska du hota mig här också? Ja, han ska hota mig. Okej, sluta. Din polare kan inte bete sig. Han är dum i jävla huvudet. Och han har inte rätt att ha min goda mat. Jag bryr mig inte. Han har inte rätt att få min goda mat. Så be honom dra åt helvete istället. Om du ger honom din mat, det är upp till dig. Men han ska inte ha min mat. Fuck you du också. Om du inte kan ha din polare i kontroll, då borde ni båda inbura det. Mitt företag ber mig bete mig vilka jag serverar dem jag känner för. Precis. Och du ska inte ha min mat. Nu gav han din mat, hans mat till honom. Det är upp till honom. Du kan inte bete dig. Du kan fortfarande inte bete dig. Lär dig att bete dig. Så hade det varit mycket lättare. Det här är sättet att lära mat. Ja, men vi måste lära känna mat. Det är klart att vi måste göra. Jag har en hälsa till att laga mat. Vad kan jag göra? Vi måste lära känna varandra. Det vet jag inte. Det är du som ska göra det. Vad är det lugnt? 18. Ja, men då är det lugnt. Ja, om du har 100 spänn, ja. Det är du. Det är nu han kommer dra. Jag kommer nog bor på en kryssning med det där läget i alla fall. Ja, tror jag bryr mig om du kommer bor på horhotklubben. Jag bryr mig inte. Nej, men det är jag. Vad jag vet själv i alla fall. Du har bränt den lite grann också. Va? Du har bränt på den också. Bränt? Ja, nej. Jag har bränt på lite. Jaha. Ja, jag har tydligen gjort det. Jag är så jävla full så jag kommer inte ihåg. Vad är ditt första nummer på det personnummer? Mitt första nummer? Ja. 970. Vad är ditt första nummer? Men alltså, vad är ditt första nummer på ditt fucking personnummer? Jag är första nummer! Vad är ditt första fucking... 97! Sen när är 97 ett jävla nummer? Det är två nummer. Vad är ditt första nummer? 9. Så du föddes år 9000? Det är en dumma. Jag föddes 1997. Vad är ditt första nummer? Men vad är ditt första nummer? Vad är ditt första fucking nummer? 97! Vad är ditt första jävla idiot? Vad är ditt första fucking nummer? 1997. Vad är ditt första nummer? Inte jävla alfabetet. Men vad är ditt första nummer? Månad, datum, dag! Fyra sista, vad fan ska du ha? Vad är ditt fucking första nummer? Ja, det är 9! 97! Herregud! Ja. Jaha, okej, okay, jag såg det här. Ja, men jag sa ju det, 1997! Nej! Ja, men det är 9! Vad är ditt första nummer? 1! Hur svårt var det? Ja, men din dumma jävel alltså, färga håret vitt istället. Nej, jag är blond egentligen. Men jag vill inte, vad ska jag säga, utstå som en som en bög, jävel. Jag fattar. du har koll på grejerna. Hallå? du, vi är med på livestreamen, han är kille gubbar, vi står och ska käka. Du har bilkörkort, säger jag. David ska käka livestreamen. Du har bilkörkort. Nej, men. Om du åker 120 meter i timmen.
Du saktar ner till 50 km i timmen. Sen gasar du upp till 70 km i timmen. Hur långt det tar att åka 7 mil? Varför frågar du det? Jag har inte en jävla aning. Ska jag ta det en gång till? Nej, för jag kommer fortfarande inte fatta. Men säkert typ 7 minuter. Ja, jag kan. Nej, vänta. Om du åker 70 km i timmen, hur långt det tar att åka 7 mil? Ja, 70! En timme! En timme! 7 minuter! En timme! En timme! Hallå din blondinjävel, lyssna nu då! Nej, vad fan, vad ska du stryka där? Nej, men hallå, du kommer inte ta upp disken på mig. Nej, jag gör fan inte det. Nej, men en timme. Du lyssnar på honom, tror du på honom? Titta på den. Den här killen, han tror jag fan aldrig på. Men jag gör den här gången. Hur gammal är du? 97. Hur gammal är du? 1997! Hur gammal är du? Inte när 20! Du... Okej, okay. Om du föddes för fem... Ja, du håller i mitt längre. Om du föddes för fem år sedan, hur gammal hade du varit då? Jag är 5 år yngre. Nej! 20 år, nej, 15 år yngre. Vad 15 år yngre han snackar? Om du föddes för 5 år, jag är 20. Är du 5 år yngre, inte 15? Ja, men du hade varit 15 år yngre än vad jag var nu. Ja, du har ju rätt där. Jag har ju rätt. Där hade han rätt. Nej, men jag hade varit 5. Ja, du är inte helt dum över. Nej, bara lite. Men jag får kurva. Nej, du får köpa. Ja, det är nu du ska se på det legendariska pappret. Ja. Men då lär köpa gå igenom också. Okej, så du är född år 9700. Hallå, 1997. Men hallå. Det är 97, det står inte. 1997. Ja. Lyssna på mig då. Det står 99.02.16 på mitt lägg. Ja, men hallå. Igår för igår. Ja. Du måste verkligen en kort. Hallå. Jag fyllde år igår. Ni måste respektera att jag fyllde år igår. Eller hur, grabbar? Ja. Nästa fråga. Okej. Okay. Vem utfärdar ditt körkort? Jag. Polisen. Jag. Fuck polisen. Hallå. Det är Trafikverket. Tyst. Ja, okej, förlåt, men fuck polisen. Ja, men tyst. Vem gillar polisen? Direkt. Vem utfärdar ditt körkort? Jag. Kan du vara tyst, helt ärligt? Jag utfärdar ditt körkort. Polisen. Vägverket. Transportstyrelsen är körkortenheten. Han kommer att gå snabbare om det här. Ja, du hade rätt där. Och så sista frågan. Mm, kan du hålla käften helt ärligt? Ja, men helt ärligt. Okej, okay, jag kan hålla käften. Ja, gör det. Var tyst då. Tack så mycket. Kan du hålla käften? Du får inte handla här idag. Direkt. Nej, du får inte handla. Okay, jag bryr mig inte. Sorry. Du, idag får du inte handla här. Fortsätt, lyssna nu. Lyssna nu. Fortsätt att tjafsa mig, kommer du aldrig få handla här. Då kommer jag komma ihåg dig. Om du är smart nu, jag ger dig gott. Om du är smart nu så går härifrån, så kommer jag glömma bort dig till imorgon eller övermorgon nästa vecka. Om jag kommer ihåg dig nu, så kommer du inte få handla nästa gång heller. Aldrig. Jag kan hålla tjafsen. Men du är redan körd för ikväll. Okej? Okay? Du kör 100 km i timmen. Du bromsar ner till 70. Du gasar upp till 90. Hur långt det tar att åka 4,5 mil? Hallå, du måste också hålla käften för att jag ska hålla käften. Hallå, du måste hålla käften. Han har sett mig om. Vi har druckit några bärs. Vi har sagt mig lite bärs. 90 km/h, 4,5 mil. 90 km/h. Jag sa tyst med dig. Är du din polare? Nej. Ska han härifrån? Atom är färdig. Lyssna, jag är inte polare med dem. Det tar en halv timme, va? På riktigt? Ja. Jag tror det tar 9 timmar. Okej, lyssna, vet du vad? Jag håller käften. Det tar 9 timmar. Är det rätt?
skaffa inte körkort här bara. Du, hallå, hur skaffar man sig körkort? Ja, det är en bra fråga. Här har du. Lyssna, hur skaffar man sig körkort? Ska man ringa styrelsens transport eller? Vad jobbar du? Jag har textat med hela tiden, hör du? Ja. Vart är du ute? Hallå? Hallå, hallå. Hej, hallå. Fuck korvar. Fuck hamburgare. Ja, bra. Jag vill inte handla något här. Bra, du behöver inte. Tack så mycket. Kaffe en kort tack. Ja, okryddig, lätt, kryddig eller stark. Spelar ingen roll. Den billigaste. De kostar 50 alla tre. 50? Ja, jag betalar. Ja, men vilket ska du ha? Okryddig, lätt, kryddig eller stark? Jag betalar det. Vilken korv vill du ha då? Jag frågar en gång till. Vilken korv vill du ha? Vilken är det billigaste? De alla tre kostar lika mycket. Ja. Så du får välja okryddig, lätt kryddig eller stark. Vilken jag är bästa? Det är, hur långt är ett rep? Ja, men jag frågar. Ja, hur långt är ett rep? Jag förstår inte det du gör nu. Ja. Vilken bil är den dyraste? BMW. Porsche bil är dyrare. Ja, men då jag tar Porsche. Ja, men jag har inte Porsche, jag har korvar. Så du får välja vilken ska du ha, okryddig, lätt kryddig eller stark? Okryddig! Så var det. Även om jag inte förstår men okej, okay. Okryddig! Ja. Hur då vill du? Jag vill ha en! Ja, 50 kronor blir det. Okryddig! Ja, bra! Tack så mycket! Kanon, 50 kronor! Men var det du ville ha eller? Jag vill veta vilken du vill ha. Ja, men jag förstår inte. Jag sa till dig, välja det du vill ha. Jag väljer det. Jag är inte din mamma, jag är inte din pappa. Jag du väljer själv. Du är absolut inte min mamma. Du kan inte det heller. Det är det som är grejen. Är du en tjej? Nej, det spelar ingen roll. Är du en kvinna? Bero på, mina barn tycker du. Då kan inte det vara min morsa. Det är det som är grejen. Vill du ha en korv ska du tjafsa här istället. Nej, jag ska ha en korv, men du kan inte vara min morsa. Snälla. Du kan inte säga till mig att du kan stå här och kan min morsa. Nej, alltså jag är inte din morsa. Du kan absolut jag är inte vara din min morsa. Jag tänker inte välja korven du ska ha. Du får vuxen nog att kunna välja din egen jävla korv. Jag är absolut inte en vuxen människa. Precis. Men du kan absolut inte vara min morsa. Bete dig som en vuxen människa då. Hallå. Men får kan jag få min korv? Vill ha den kall eller varm? Ja, det är klart varm. Då får du vänta. Ja, jag väntar. Jag älskar om du kunde komma till orten och leka ball som du leker ball nu. Jag bor på orten. Så vad är problemet? Var bor du? Jag bor i Huddinge. Ah, Huddinge, det är ingen ort. Nej. Jag är från Rågsved. Jag har bott i Rågsved också, på Lusstigen. Ja, men du är ingen... I mera år än vad du har bott där på morgonen. Snälla, jag har bott i Rågsved hela mitt liv. Hur gammal är du? 22? Ja, exakt. Ja, jag tror att jag har bott där längre i Rågsved än vad du har bott. Ja, men det spelar väl ingen roll. Okej, kan jag få min korv nu? Ja, på riktigt, jag bryr mig inte vad ni tar. Ja, exakt, jag bryr mig inte heller vad du kommer ifrån. Varsågod, smaklig mat. Kan jag få... Fera på ketchup där. Ja, tack så mycket. Men det är ingenting jag lägger ball för. Snälla, det räcker. Okej? Okay? Vadå räcker? Han har fera på ketchup där. Nej. Ja, men det är ingenting jag lägger ball. Tackar ni honom innan jag lackar till? Helt ärligt, för jag bara... Ta den! Vad vill du ha den här? Han har fera på ketchup, gå vidare. Men han håller på i tid. Tackar ni er. Jag tar min korv. Ja, det är lugnt. För det är ingenting att säga. Va? Men ska du hota mig här nu? Nej. Ska du hota mig här? Nej, lyssna. Jag hotar inte dig. Nej, jag pratar med honom nu. För han säger nej, att jag pratar med dig. Det är ingenting jag hotar för. Ja, ring Aina. Är det du vill? Nej, jag säger bara lägg av. Ta din korv och gå vidare. Lägg av du! Håll inte på! Gå istället. Ta fått din korv nu. Jag tar min korv och inte hålla på, men jag håller inte på du. Det är det jag säger. Ja, men det är ingenting jag som kommer ut. Ja, det är inte jag bara säger. Ställ den åt sidan och gå in i det stället. Här i Sverige, alla de som jobbar här, de har rätt. Eller hur? Självklart. Ja, jag säger det. Kolla, ingenting kommer ut. Det är den enda som är stängd, alla andra är öppna. Det finns öppna som är rätt. Eller? Det finns flera som är öppna. Ja, men är det hans fel eller mitt fel? Jag är bara intresserad av att du får skriva. Ja, det är det. Du är bara intresserad av att han catchar mig.
Ha det bra. Ha det bra. Ha det bra. Ha det bra. Det är samma. Det är samma.